Jag ska hitta skärningspunkten algebraiskt. Om jag vet att y är lika med det här och y är lika med det här så kan jag sätta 0,5x lika med 9 minus x. Så Då får jag att 1,5x är lika med 9. Dividerar båda sidorna med 1,5. så får jag att x är lika med 9 genom 1,5. Det är lika med 6. Så x är lika med 6. och Eftersom att det är skärningspunkten så måste jag veta ett y-värde. Så då sätter jag in x är lika med 6 i någon av de här ekvationerna. För då får jag fram y-värdet. Så vi kan ta den första här. 0,5 multiplicerat med 6 är lika med 3. Så skärningspunkten är då tar vi x-värdet först. 6,3.